namn är Julia och jag har kommit hit för att dela med mig lite av mina funderingar. För jag har faktiskt funderat en hel del på sistone. På hur världen fungerar, på hur vi människor ska begränsa mellan varandra. Alla vet ju vad fördomar är och alla vill vi utplåna dem. Vi är emot hat och antagonism. Men ändå, på ett märkligt sätt, har det här blivit en vardag på många platser. Jag vill förinta varje liten förutfattad mening och krympa ihop all världens hat och avsky till ingenting. Det räcker inte med att hålla oss nöjda, vi bekväma i västvärldens lyx. Hur gör man för att använda sig av det till att hjälpa till någon annanstans? Ska man kanske investera miljarder i rättviskämpande organisationer? Eller varför inte dedicera sitt liv som FN-soldat? Eller rent av arbeta sig upp som generalsekreterare. Nej, i ärlighetens namn så har inte jag de pengarna. Och antagligen inte den potentialen. Men det jag har är något så dyrbart som en vilja. En vilja att förändra. Och jag måste börja på de platser runt omkring mig där jag befinner mig varje dag. Och först och främst måste dessa giftiga fördomar som vi möter överallt ersättas med någonting bättre. En nyfikenhet, ett hopp om något nytt. Jag tror att fördomar föds ur osäkra tankar. Det vi inte vet eller känner till, det är vi rädda för. Därför bildas det förutfattade antaganden om religioner och kulturer, men också om enskilda människor. Det är så vi fungerar. Och jag jobbar också runt på fördomar. Men jag har ett tag nu försökt klura ut hur jag blir av med dem. Varför ska jag vara skeptisk till något som jag inte ens känner till? Så hur gör jag då? Hur gör jag för att bli av med mina fördomar och dina? Jag tror att hat och fördom livnär sig på tystnad. Så länge ingen sätter stopp för deras löpande sprider de sig och verkar sanna. Och det är först när man bryter tystnaden som fördomar försvinner. Jag menar, vissa barn växer upp med tron att det är okej att stänga andra ute. Att det är rätt att vara främlingsfientlig. Så därför tänker jag prata. Jag tänker påminna andra om hur det egentligen ligger till istället för att låta fördomar gödas. Däremot kan jag inte säga att alla generaliseringar eller antaganden är dåliga. Vissa kan till och med förgylla och glädja. Men ofta så beror de och grundar sig på att någon har ett stort värde när någon annan har ett litet värde. Och jag tror att man behöver vara medveten om det. Jag har inte kommit med någon snilleblick som kan lösa världens svårigheter. Utan valt att tillägna mina tankar mer på den individuella insatsen. Och då kanske ni tänker att det inte är så mycket att komma med ändå som det här. Men om alla lägger lite tanke bakom sina fördomar och handlingar. Tänk vad vi blir då. Om alla öppnar upp för det skrämmande nya och okända. Då kanske de spänningarna som sträcker sig mellan nationer och länder och människor långsamt och successivt löser upp sig. Ett aktuellt dilemma just nu är oroligheterna i Afghanistan, där talibanernas konservativa tänkande har fäst sig. Västvärldens styrkor är där för att hindra skräckväldet med hjälp av vapen. Kanske jag ni som bara har hört och läst det här genom tv och tidning. Men är det verkligen genom strider som Afghanistan kan bli en fri plats? Lösningen tror jag är utbildning. Det är först när man upplyser om till exempel jämställdhet mellan män och kvinnor och ger människor en chans att kunna förstå. Först då kan man besegra problematiken i Afghanistan. Ja, världen genomsyras verkligen av eländet i u-länderna, men också av de vardagliga fördomarna i västvärlden. Man glömmer så lätt hur man själv kan ta tag i det.
Ofta sitter jag på bussen. Sitter där försjunken i mina tankar på min tillvaro och på andras som inte är lika lyckligt lottade. Och när jag sitter där så får jag plötsligt lite perspektiv på livet. Jag, en enda, okänd, inte speciellt märkvärdig eller tuff tjej bland 7 miljarder andra människor, kan ändå göra en insats för världen. Bara känslan är nästan berusande. Och om du vill kan du känna likadant. Så, nu framöver efter mina små funderingar tänker jag möta mina fördomar inte med motvilja utan med en önskan att få lära mig mer. För jag tror faktiskt inte att min skepticism kommer att bekräftas när jag tar reda på allting som finns för mig att lära. Vad har du för fördomar? Och tror du att du skulle känna dig mer nöjd med världen om du inte hade dem? Utan att döma så tror jag att vi kan bidra med mer. Och utan att döma så tror jag att vi slipper vara hämmade. Och på det sättet kan vi ge som mest. Tack så mycket.